Vakna! Vårt land står inför det största existentiella hotet någonsin i vår historia. Vakna! Jag uppmanar alla människor, ni som tittar på det här, prata med era nära och kära. Tala om för dem om den akuta situation som det här landet befinner sig i. Sverige är på väg riktigt i ett bottenlöst mörker. Det här kommer inte att sluta bra. Det kommer inte att sluta bra om vi inte agerar idag. Och jag säger detta för att Sverige idag är en tickande bomb. Folkutbytet pågår, och inte bara folkutbytet utan alla de problem som följer i detta. Och jag pratar inte bara om kriminaliteten, bostadsbristen, de ekonomiska problemen, utan känslan av att man är en främling i sitt eget land. Det här kommer bara bli värre, värre och värre. Så jag uppmanar alla som tittar på detta att vakna innan det är för sent. Tro inte för en sekund att de politiker som styr oss idag har någon som helst kontroll över situationen. Tro inte för en sekund på deras retorik om att Sverige har fått ordning över invandringen och ligger på EU:s miniminivå. Tro inte för en sekund på att det finns någon i det politiska etablissemanget som har någon som helst plan för att Sverige och svenskarna ska kunna överleva. För det finns inte. Det är vi som utgör det folkliga uppvaknandet. Alternativ för Sverige är verktyget för att åstadkomma målet om ett svenskt Sverige. Vi är det folkliga uppvaknandet. Vi är den mest kraftfulla opposition som det här landet har skådat i modern tid. Vi är den mest kraftfulla oppositionen mot förljugna politiker och journalister som bär det största ansvaret för att svenskarna är på väg att bytas ut i sitt eget land. Vi är den opposition som Sverige behöver. Vi är den kraft som kan rädda det här landet. Vi är kraften som kan bryta med det politiska etablissemang som låter sig styras som nickedockor, som marionettdockor av olika globalistiska krafter. Vi ska bryta totalt med det här etablissemanget. De hör hemma på historiens soptipp och många av dem förtjänar riksrätt.